Är det? Det betyder billigt och bra. Nej. Ja. Billigt och bra. Tok ready. De här människorna här på mitt favoritställe Foodland, som är då öppet 24-7. Här hittade jag en jätteurgullig tatuerare som satt och käkade en cashewnöt. Jag har också beställt det här på Foodland i Bangkok. Där vi befinner oss. Och där inne kan man handla. Och där finns liksom ett apotek. Och här kan man sitta. Och här kommer min mat. Gud, så gott. Thank you.